Hej och välkomna till Hockeystudion. Det här är vad vi bjuder på idag. De bästa bilderna från SHL. Givetvis ska vår underbara korre i New York få åka till Florida och visa upp en härlig blogg. Och Daniel Fernholm, ja, hur mår Carl? Vi har träffat honom. Och Hockeysveriges tuffaste, coolaste listor. Och 11-årig Aitor från Japan. Vilket geni. Nu har han bjudit på nya trollerikonster. Och Valle ska förändra damhockeyn. Hon vill ha fysik. Underbart. Ja, välkomna in till Hockeystudion. Vi går in på vårt 10:e program och under den här timmen som kommer så kommer vi ge er det bästa som har hänt under den här veckan. Vi har en fantastisk första kedja bredvid mig här i studion. Valentina Lisanna, kul att du är här. Tack, jättekul att få vara. Jag är supertaggad att du ska förändra damhockeyn. Berätta inte allt, men vad är lite på gång? Jag skulle vilja se lite andra regler inom damhockeyn. Vi har inte exakt som herrarna har. Jag skulle vilja se en liten ändring på det. Spännande. Och Christian Huselius, vad har varit tuffast den här SHL-omgången tycker du? Oj, det har smält på lite som vanligt och så hade vi en riktigt het match också. Riktigt het match, vi återkommer till det. Och Daniel Breitholtz, ja. Superdjurgården. Du måste vara jättelycklig nu. Ja, men på något sätt så lyckas ju mitt Djurgården ta poäng hela tiden. Jag vet inte alls hur det går till. Jag tror inte Djurgården själva vet hur det går till, men på något sätt går det. Så att jag njuter ju av varje dag som går. November är den månaden när vi brukar få stryk hela tiden. Men ja, hittills, peppar peppar, går det ju asbra. Mörka november, ett minneblott. Ja, jag hoppas det. November är inte slut än, jag är rädd. Det är långt kvar på november. Men jag är glad för varenda liten poäng Djurgården lyckas ta. Ja, vi fortsätter Hockeystudion med det bästa från den här ligan. Givetvis ska vi in i det som är viktigast för er tv-tittare. Tabell och resultat. Och Huselius, du var inne på att Djurgården i alla fall fick med sig en poäng ner från Göteborg. Och Skellefteå bara matar på. Jag tror de tog tredje eller fjärde raka segern här. Men förutom de två matcherna, vad är det som du blir lite förvånad över trenden just nu i SHL? Brynäs vinner ju nu. Det är kul. De har vänt en jobbig trend. Och, ja, Färjestad och Leksand vet jag inte riktigt än, men ja, vi får se vad som händer. Mm. Annars var det alltså 3-6 matcher Valentina gick till förlängning. Vad säger det dig? Det är en väldigt tajt serie och det är väldigt många bra lag. Så att det är klart att varje match kommer bli tajt. Vi tar upp tabellen och vi ser ju att Leksand fortfarande är jumbo. Men de har klättrat sig närmare play-in-platserna 10-7. Breitan, tror du Leksand fixar att gå till slutspel? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det kommer att stå mellan Leksand, Modo och faktiskt, inte bli sura nu alla mina kompisar, Djurgården. Jag tror det är Modo, Leksand och Djurgården som kommer kämpa om plats 10, 11, 12. Vi får se om du får rätt i alla fall. Vilka vinner SM guld, Husse? Oj, ja, jag tippar Frölunda som seriesegrare, men ja, vi får väl se. Men de är väl favoriter så här långt för mig. Det var en match i lördag som lockade kanske väldigt stort intresse, speciellt om man håller på Brynäs och Färjestad. Den matchen, alltid de här lagen brukar mötas, brukar vara hett, coola mål och små galna incidenter. Och så precis var det i den här matchen. Brynäs vann ju till slut med 4-1. De gjorde 4 snygga mål. Det man kanske kommer att komma ihåg är en hel del andra incidenter som inträffade under den här matchen, men vi ska återkomma med det. Men Huselius, vi måste starta med här att Brynäs har ju gjort en resa. De har haft 7 raka förluster och nu har de 4 raka segrar. Vad har de gjort för något för att få ordning på det här skeppet? Ja, de verkar inte ha bytt ut spelare eller sparkat tränare eller något sånt, utan det verkar som att de har tränat, säkert haft interna möten och diskuterat försvarsspel och viktiga detaljer som de nu följer på ett bra sätt och har hittat ett spel som de följer, en spelplan helt enkelt, och det gör de på ett bra sätt just nu. Och Valentina, de hade problem lite på målvaktssidan förut med Starkbaum som kastade in puckar. Nu ser han tät ut. Vad tror man gjort för skillnad där?
Ja, jag tror det är, alltså, generellt i laget måste de ha gjort någonting. Kanske blivit lite mer tajtare och haft lite högre i tak. Och, för det känns som hela laget har snäppat upp och inte bara målvakterna. Så att de är på väg någonstans. Kommer du ihåg Breitan, innan novemberuppehållet där så ringde vi upp Tom honom och han ställde upp och blev utfrågad lite av Garpen och så vidare. Då var ju många nära att trycka på avskedarknappen. Men han är kvar och nu är han en vinnare igen. Ja, och kan man gå segrande ur en sån jobbig period så kommer det naturligtvis stärka laget enormt mycket. Det kan ju ta laget hela vägen till en semi, kanske till en finalplats. Så att, häftigt att Brynäs vågade tro på det de hade, och sitt material och sitt manskap, och kör på. Och det är kul att se att det funkar. Husse, vi har ju på ett sätt fyra krislag i SHL. Vi har Leksand, Färjestad, Modo och Brynäs. Modo och Brynäs, de har ju inte gjort någonting. Vad får man för effekt till laget att inte göra någonting? Färjestad har ju tryckt ner sportchefen i båset och Leksand har ju rensat friskt i hela laget. Vad får man för effekt i spelartruppen när man inte gör någonting? Ja, alltså det är svårt att svara på, och nu vet vi ju inte än. Det är långt kvar av säsongen, så det kan fortfarande hända mycket. Men jag tror att de känner en trygghet, spelarna, att okay, ingen blir sparkad, vi får inte någon ny spelare, utan det är vi som ska lösa det här. Och det kan man bli stark av och känna att de fick ett landslagsuppehåll, träna ordentligt, och liksom, det är vi som ska göra det här. Så vi måste komma ihop tillsammans, spela bättre, och jag är säkerligen övertygad om att ha haft möten och diskuterat igenom det. Husse, du har ju säkert haft måltorka genom din karriär. En som har haft väldigt tungt tidigare är Greg Scott. Nu har han studsat till liv och gjort 8 poäng på de senaste 5 matcherna. Förklara vad som sker med en spelare som går från måltorka till att bli hur het som helst. Ja, men det, alltså, just oftast är det ju så att när man inte gör mål och så klämmer man åt klubban lite, man tänker lite extra, och det är det där som är så jobbigt. Man spelar inte med ryggmärgen, som man brukar säga, och då tänker man för mycket, och då gör man inte rätt saker där ute. Ofta är det att man kanske har ett uppehåll på några dagar, som har landslagsuppehåll, man tränar lite hårdare, man kommer ifrån, rinker lite grann, och sen så helt plötsligt så bara lossnar det. Det är lite turstuts eller någonting, och sen är jag tillbaka, allting, så bara rullar allting på som man inte har gjort något annat. Så att, ja, små mentala grejer. En stor snackis, Breitan, i galorinken var ju armtacklingen, eller huvudtacklingen. Det var alltså Entefelt som åkte på en riktig smäll. Det var Anton Hedman som delade ut den i kortsargen bakom målet där, och Entefelt ramlar ihop som en blöt fläck. Ja, alltså, meningarna går isär här. Träffar han huvudet eller träffar han armen? Han bryter alltså underarmen efter det här. Nej, det är en solklar armtackling. Alltså, merparten av kraften tar på armen. Det är också därför armen blir som al dente spaghetti och inte huvudet blir det. Jag tycker att det är solklart. Sen tycker jag också att det är en bra tackling. Det är inget oschysst. Och vad ska stackars Hedman göra i det här fallet? Det är inte hans fel att Entefelt kurar ihop sig lite grann och är lite kortare än vad han är. Jag ser inget fel i tacklingen. Jättetråkigt att armen går av. Det är aldrig kul att gå med gips. Det kan Valle intyga som har ett... inte gips länge, men någon form av svart litet band där. Men det är inte skoj. Men det är inget fel på tacklingen. Och det ska inte vara någon avstängning eller straff på det här. Effekten av tacklingen blev i alla fall att Entefelt bröt underarmen och blir borta att ha. Ja, hur länge blir man borta när man har ett armbrott så där, Valle? Du har ju själv varit med om liknande. Ja, jag har inget riktigt armbrott då, men... Man måste väl i alla fall gå runt i gips i 6 veckor skulle jag kunna tänka mig. Och sen efter det så måste man ju börja på en lång väg tillbaka. Det är inte bara gå in och köra, så att han blir ju borta ett tag, tyvärr. Mm. Så det är väl också hans vänsterhand. Och det är väl, eftersom han är leftare, så är väl vänsterhanden som man gör mycket av grejerna med. Högern är väl mer bara där som supporting, eller? Ja, jag du är ju magiker, så du behöver båda dina. Men nu är det ju Entefelt vi pratar om. Han är ju inte riktigt lika magisk som du. Nej, men om man är högerhänt så underlättar det om det är vänster, skulle jag säga. Är det så? Med tanke på att man ska äta mat och såna här saker. Så det är viktigt. Det är så. Ja, men det, jag håller faktiskt med. Jag önskar att jag hade vänsterhanden också. Man är också högerhänt, och det är lite svårt att göra äta till exempel i vardagslivet. Men jag tror du har lite rätt där ändå. Att det kanske är lite bättre att det är vänsterhanden just om man tänker hockeymässigt. Det var ju en match som hade stort sett allt. Galna mål, ni såg skottmål där, ni såg armbrottet. Och det var ju alltså ett bortdömt mål. Tollefsen gör sitt karriärs snyggaste mål. Och Breitan, du hade ju någon konversation med Alsing där om det här målet. Han var jätteglad för... min kompis Adam Alsing var jävligt upprörd över att han, när han väl får chans att göra mål. Och jag tycker också, det här är ju strängt tycker jag att döma bort. Alltså offside i målgården, pucken går, jag vet inte, fan. Alltså kolla. Där går pucken. Nu ska vi se. Där går pucken.
jävligt tveksamt att se om Wallin är inne och stör målvakten där eller inte. Och de var inne på en jävligt smal linje. Titta här. Pucken har ju redan varit på väg ett tag nu när han väl kommer in i den. Är det där att, alltså, i min bok så är det solklart att det borde frias och vara ett mål. Jag tycker ändå på något sätt... Alltså, låt mig gissa, du är målvakt. Han stod i vägen, störde mig. Ja, men som målvakt hade jag faktiskt blivit... Alltså, han blev inte jättefrustrerad från början, men jag tror inte han tänker på att han... Han är ju faktiskt inne lite med skridskorna. Det får man inte vara. Men vad fan, pucken, det är väl när pucken går. Ja, det är ju jättetråkigt att det blir bortdömt. Titta nu. Där skjuter han och han har fan ingen jävla där inne. Han är lite efteråt. Inne och det är, reglerna är så bara. Och det är bara att acceptera. Då får han visa är inne i målgården när pucken går in. Då får situationsrummet, eller vad de heter, visa upp en bild. De visar när skottet går kontra när han är där inne. Jag hävdar att han i skottögonblicket så är han utanför. Och framförallt, skitsamma, fan, vi vill se mål i den här ligan. Det här är ju inte sättet vi lockar mer människor till våra arenor. Nej, fel tänkt situationsrummet. Du tror att NHL hade haft mer spelkänsla här och kanske tillåtit målet? Ja, det här känns ju som ett mål. Alltså, när vi börjar titta på det här så är det så små marginaler också. Så att... Han står ju brottas framför målet. Ja. Det är svårt för honom att styra vad man ska ta vägen. Vad ska man snabbt göra? Kör slow motion och kolla om det är offside och liksom gå och liksom till ringa upp och kolla om det var offside med millimeter också. Det här är tufft alltså. Och extra tråkigt är ju när han gör ett så läckert mål. Och Tolesson, det är inte ofta Tolesson gör såna här mål, så att det är väldigt tveksamt, men jag tycker ändå att reglerna säger så och då ska det vara så att jag ser inget fel med att han man ser på målvakten, han tror ju inte att han är störd eller någonting heller, han tror ju att det är ett korrekt mål, han rör han inte ingenting. Nej. Kanske råkar snudda lite med skridskon på röda linjen liksom, så att ja, det är tufft. Och ni målvakter brukar se jävligt förbannade ut när ni tycker att ni blir störda. Ja, men jag tror inte han tänkte på det riktigt. Nej, han stod ju och tänkte på vad han ska käka när han kom hem. Det är det som är problemet. Han är inte störd av det där. Han är störd av att han står och tänker på kebab. Nej, men han är fortfarande inne i målgården. Och... Men superkedjan, Tolefsens tunga kväll var ju inte slut här. Den fortsatte ju senare med att han fick grovt matchstraff, alltså match penalty i den här matchen. För att han bråkade både fysiskt och overbalt med en linjeman. Och meningen går väl säga där exakt vad som hände, men linjeman i alla fall... förstått det som att han blev mordhotad av Färjestads lagkapten och kände sig lite illa berörd av hans irritation och hur arg han var. Han var ju väldigt arg här, Tolefsen. Fast ja, för fan, jag tycker inte heller att det som linjedomaren gör här är okej. Han gör någon jävla MMA-judogrepp på Tolefsen. Jag förstår att hans jobb är att hålla isär dem. Men nu fick vi inte se hela sekvensen. Men han sliter ju tag i Tolefsen och nästan driver ner honom. Och det är inte hans jobb att göra det. Nej. Det är ju lite fan, så här, Valentina i SHL, de märker att linjemännen gärna kastas in i situationerna. Mm. Och jag kan ju tycka att kastar man sig in i en situation, då får man ju räkna med också att när man är en hormonstinn hockeyspelare, att det blir lite känslor tillbaka också. Ja, absolut. Jag tycker det är dåligt av linjemannen här att komma in och liksom, ja, dra bort Tolle här. Jag tycker inte han har någon anledning till att göra till en sån stor grej av det. Men nu fick vi inte se hela igen heller. Det finns ett annat när man får se när han river ner honom nästan. Jag tycker det är oerhört dålig taktkänsla av honom. Jag har aldrig sett en linjedomare dela ut ett grovt matchstraff tidigare. Jag visste inte ens att de kunde göra det. Och det är Tolefsen, jag tycker fan synd om honom alltså. Alltså det man ser här, Tolefsen är så otroligt upprörd först. Och sen när han, domaren, tar det här, förmodligen han hör ju någonting som Tolefsen säger. Men det ser ut som han liksom försöker förklara sig lite. Du försöker ju ta mig, eller han måste ju ha missuppfattat det här, för då är han ju inte arg på domaren. Det ser man ju i Tolefsens kroppsspråk, att han säger inte någonting att jag vill döda dig eller någonting. Alltså, han blir ju förbannad för att han blir dragen i tröjan här uppe i... Jag tror inte ens att vi har hela sekvensen här, vilket är lite olyckligt. Här, för sen så... Här är där drar han ner honom. Vänta. Ja, där efteråt så drar han ner ännu mer. Men här är jag ju upprörd på Brynäs-spelaren först liksom. Här vill jag ju tillbaka in och liksom... Här är jag inte arg på domaren. Breitan, du har ju blivit expert på både att döma och att vara liten jurymedlem i disciplinnämnden. Vad tror du Tolefsen får för straff för här? För att domaren uppfattar henne som ett mordhot. Ja, men vad fan, det får finnas på riktigt. Det kan ju vara för språkliga förbistringar och massa saker. Det får ju finnas någon
Så här, om du hoppar in en armbåge i skallen på en snubbe så hans karriär kanske är över. Det är allvarliga saker. Om du drar upp en klubba mellan benen som kan göra en snubbe steril, det är allvarliga grejer. Det här är ju en linjedomare som har vaknat på fel sida och som försöker göra sig lite mer viktig än vad han är. Jag tycker det är trams. Man får vara lite... Och jag, så här, hade Tollefsen mordhotat den här, då hade vi haft en annan blick i Tollefsens ögon mot linjedomaren från början. Det är jag säker på. Och så korkade inte Tollefsen. Absolut inte. Tyvärr har vi inte fått tag på linjemannen, men vi har en intervju med Färjestads lagkapten. Ja, Ole Christian Tollefsen fick matchpenalty, vilket blev vinst när match avstängning och blev till disciplinnämnden efter den händelse där ute på andra perioden. Hur uppfattade du situationen? Nej, men det som var händelsen var väl det som skedde med linjedomaren, att han går in och tar maktgrepp på mig. Jag freakade lite ut och så frågade att det kändes som du ska döda mig, ska göra samma på dig, och det kändes som att jag dödar dig också. Det jag tog från det var väl att det är otalt på ett annat sätt. Han uppfattar som ett dödshot liksom, eller? Ja, det vet jag inte. Jag har inte pratat med dem, det får ledningen ta sig. Alltså, jag vet vad jag sa, det består jag för. Hur ser du på att du får... Ja, Breitan, slutordet i alla fall. Och han kändes riktigt rädd där, säger han, Ole Christian Tollefsen. Nej, så tolkar inte jag det. Jag tolkar, jag tolkar som att han tyckte det var jävligt obehagligt att linjedomaren drog i hans här och frågade, försöker du döda mig? Vad skulle du tycka så kul om jag gjorde samma sak på dig? Han är i stridens hetta, han är mitt ute på en hockeyplan, han är förbannad på en brynäsare. Man får ha lite mer taktkänsla än så som linjedomare, tycker jag. Jag tycker att det är fånigt. Okej, om man delar ut det här matchstraffet, må så vara. Men gud förbjuder, sätt inte någon mer avstängning på stackars Tollefsen för det här. Och så måste det jävla tråkigt för Tollefsen också när han gör sitt livs snyggaste hockeymål. Så blir det först bortdämt och sen får han matchstraff för att han råkade på den där ninjan. Nej, trist. Det var heta känslor i Gävle och det var heta känslor i Leksand. Kanske inte direkt under matchen, men på slutsignalen när Leksingen missar en straff. Så blir Veslav jätteglad och väljer att visa det mot Leksands publiken. Han väljer också att starta TV-puckshögen precis vid Leksands klacken. Och ni ser att de kanske inte frågar Veslav hur många ägg man har i en sockerkaka, utan det är några andra ord de säger i alla fall. Huselius, är det okej att göra så här? Nej, jag tycker väl kanske inte man ska håna publiken. De betalar ju pengar för att komma dit och titta på stjärnorna som spelar, och jag ser ovän med borta publik så där. Det tycker jag inte man ska kanske lägga energi på, speciellt när man har vunnit matchen så där. Så det är väl ingen höjdare. Valle, du är målvakt som Veslav. Målvakten står ju oftast ganska nära publiken och de får stå oftast ganska stilla och också hör vad som sägs i alla fall. Förstår att han bara får helt nog. Han bara älskar det igen. Alltså, förstår du honom? Alltså, jag tycker väl lite som Husse att det är lite onödigt att lägga energi på det, men samtidigt har han säkert fått höra väldigt mycket under matchen från publiken, och det bygger väl upp någon slags liksom, nu jävlar ska jag ta det här. Så jag tror mer han stärktes av den publiken, och sen ville han väl visa något efteråt, vilket jag tycker var lite onödigt så där. Men jag tycker onödigt som sagt. Och Britan, du hörde väl vad Veslav sa efter matchen? Nej. Leksingar kan gå hem och tälja dalahästar. Kul. Vi fortsätter vidare med den sista applåden där från Breitholtz. Och nu ska ni få följa med oss till Florida. Men vi tar lite reklam först.
Välkommen tillbaka. Nu har vi kanske det avsnitt i Hockeystudion som lockar störst intresse. Det ser vi i alla fall på de klicksiffrorna som vi får efter programmet. Och vi börjar vår klickresa långt bort i Asien. Vi ska få träffa ett YouTube-fenomen, Aito, 11 år. Han förtrollar oss bokstavligen på hockeyisen. Titta vilka otroliga konster han visar upp och vilken teknik. Och han är alltså bara född. Han är född så sent som 2003 och är så fullärd inom hockeyn. Huselius, du var ju en gudabenådad tekniker. Betygsätt hans hockeykunskaper. Ja, alltså, tekniken och det i den här åldern är hemskt. Alltså, det är hur bra som helst. Det är 10 poäng, vad kan man säga? Vilken lirare. Och vilka dragningar och vilken blick. Ja, det är helt underbart. Var du så här bra? Nej. Vad är det som krävs för att bli så här duktig när man är så tidig ålder? Ja, alltså, du måste ju ha en talang. Men vad jag har förstått så har han ju drillats väldigt hårt tidigt. Så det kanske inte spontant blir så mycket som det kan vara. Men det verkar ju vara att han är drillat verkligen till att lära sig tekniken och kört vissa övningar. Men ja, det är ju bländande, det är grymt att se. Alltså. Jag har haft lite mailkontakt med Aitos mentor eller instruktör. Han heter Pavel Barber och bor i Vancouver. Han berättar att han mailar instruktionsvideos till Japan och Aitos familj då, och sen får Aito ut på gården leka och leka med bollen och bli ännu bättre på teknik som han är. Och han är även en sån här kallad teknikpuck som man kan spela både på asfalt och inomhus som glider lite lätt i alla fall. Jag tänker helt enkelt att du säger Aito som Aito Blomsten. Det vore kul om han hette det. Men det var så här du ser det. Så du var liten. Du gick omkring med en teknikkula hela tiden, har jag förstått. Ja, det gjorde jag. Nu hade jag inte gjort några instruktionsvideor som jag fick. Utan det var mest efter skolan. Man gick ut och höll på att trixa själv. Och gick och dribblade med min klubba och boll överallt. Så att, visst var det så. Jag hade väl inte så här, som sagt, videos att följa. Men det är häftigt att se. Kan det vara så här, Valentina, du har i alla fall mött Kina i damhockeyn, att de asiatiska länderna att de har något stort på gång? Om de massproducerar miljoner hockeyspelare, att de kan ta över hockeyvärlden? Ja, absolut. De har ju, i alla fall på damsidan har jag ju mött Japan också. Och de har blivit bättre och bättre och eftersom de har ju en väldigt stor befolkning och säkert många talanger. Som men har de bra teknik? Känner du det rent generellt att det är där de ligger långt fram och sen fysik, skridskoåkning kanske de inte är, jag tycker mer att de är väldigt snabba. Majoriteten är väldigt små också. Det kan ju vara en nackdel för han kanske i framtiden. Man vet ju inte nu hur stor han kommer bli, men de är väldigt tekniska, smarta. Liksom, och träningsvilliga också. Väldigt träningsvilliga. Ja, fantastiskt att se de här bilderna. Vi får längta till version 3.0 av Aito. De kommer i alla fall. Kul att få se och se hur långt han kan gå, den här killen. En annan kille som också gjort en väldigt lång resa är Adrian. Från en kyrktrappa i Svartland till så långt upp i Norge man kan komma. Han spelar alltså för Norwich Eagles. Och han kanske inte är känd för sin hockeykompetens utan det är vad han gör efter matcherna, efter segermatcherna som publiken går bananas över. Han bara kör Adrian Breitholtz. Ja, det får man säga. Han verkar inte ha bråttom till duschen, det kan man inte säga. Notera också att domarna ser man långt där borta står kvar och kikar också på honom. Ja, tror jag det. Nej, men det här är ju en superstjärna. Det är det här man vill ha som publik, folk som vågar bjuda på sig själva. Så det är fantastiskt att Adrian gör det här. Och han verkar ha oerhört bra kondition. För om man klarar det här så här mycket efteråt, vad kan han inte göra för nytta på hockeyplanen då? Han verkar kanon. Och vi har med oss Adrian via Skype från Norge. Var är du någonstans, Adrian? Ja, nu sitter jag här i Oslo. Är du i Oslo? Ni har spelat match idag, va? Jag har spelat match idag.
Berätta lite om den resa som du har gjort från kyrktrappan till att bli ett dansfenomen på is. Jo, man fick ju höra allting av min morsa när jag var liten. Man blev fung på kyrktrappan. Polisen tog mig med, fann mig en dag efter jag var född med navelsträngen i. Tog mig på sjukstugan och var där 3 månader för jag kom till Norge, blev adopterad. Och sen så var det ju 19 år här nere i Oslo för jag flyttade upp till Narvik. Och varför blev det hockey? Nej, det var mig och min bästa kompis, vi var gick på skridskorna, var typ 6 år gammal och så sa min farsa att min bästa kompis var bättre än mig, så då ville jag bli bättre än han, och sen så visste jag att jag var bättre än dem som spelade hockey, så då var det bara att börja. Och vad har du för målsättning med din hockeykarriär? Din danskarriär ser vi, där är du ju redan 5+, där är du klar. Ja, nej. Jag tänker att jag bara spelar så mycket jag kan och kör på, så får vi se vad det händer. Mm. Varför gör du de här danserna efteråt? Vad är det du vill uppnå för något? Nej, alltså i Narvik så är det jävla bra publik. Och man var ju bjuder lite på sig själv när publiken är så bra som de är. Så de säger och frågar om jag inte kan dansa, så ja, då måste man göra det då. Det här var ju bilder från slutet av förra säsongen. Vad har du på gång vid segermatchen i år? Ni får vänta och se. Det blir möjligt en eller två danser. Hockey i Sverige då? Är du sugen på att komma hit och spela för ditt favoritlag? Det var Brynäs då jag höll på, va? Jo, bland annat. Jo, men det har varit kul. Men man ska ta ett steg i taget, tror jag. Så om jag kommer till Sverige så ska jag dansa där också. Tack för att vi fick störa dig och lycka till i matchen på söndagen. Jo, tack. Ja, och varmt välkommen till Sverige, Adrian. Om du får en chans att spela här så skulle vi vara jätteglada också. Vi behöver alla stjärnor vi kan få. Ja, perfekt. Tack igen. Grejt. Ja, och som ni har sett i den här studion så har vi alltså bytt ut Johan Garpenö mot Christian Huselius. Och jag tror att det kan vara en fördel i nästa moment. Vi ska tippa igen. Förra veckan så valde ju Garpen gå in på Djurgårdens match mot Leksand och det gick ju sådär. Vi får upp en grafikskylt på hur hans spel gick. Nej, det vart inga pengar. Och Christian Huselius, nu är du som har taktpinnen, du som får lägga bett den här veckan. Ja, precis. Vad är det du vill göra? Jag väljer tisdagens match. Jag tror att Växjö kommer slå Frölunda. Lite underdogs i matchen, men det känns som en skön match att gå på Växjövinst. Varför tror du det? Ja, jag tycker det känns som en liten statement-match för Växjö, att de måste kriga, de måste visa sig om de kan mäta sig mot Frölunda på hemmaplan. Och, det känns som Växjö. Det här momentet har jag längtat efter. Jag har längtat efter det här i 10 program. Valentina har kommit med en strålande idé och jag vill bara se hur den bara exploderar under några sekunder. Vad är det du vill uppnå egentligen här nu? Nej, jag vill helt enkelt att vi ska få tacklas i damhockey. Tror alla det gynnat damhockeyn i stort. Det ska du få utveckla. Du ska få utveckla det under 6 sekunder. Vi startar nu. Ja, jag tycker alltså att vi ska få tacklas i damhockeyn. De tacklas ju såklart i herrhockeyn och jag tycker det ska vara samma regler. Jag ser ingen skillnad på varför vi inte ska få tacklas. Det är många små tjejer som börjar med killar. Och sen när man kommer in i ett damlag så måste man avvänjas tacklingar. Och för mig tillhör det sporten. Tacklingar tillhör hockeyn. Jag förstår att regeln kom upp för massorvis med år sedan. Det var väldigt stora nivåskillnader på oss damhockeyspelare. Men idag inte så fallet. Jag tror ingen inte skulle klara av att tacklas idag i riksserien eller internationellt. Jag tror också att det hade kommit mer publik. Jag tror att det hade blivit mycket roligare hockey att kolla på. Och kanske konstigt för mig att säga så eftersom jag är målvakt. Men jag tror att det hade gynnat damhockeyn väldigt mycket på väldigt många plan.
Bra jävla minut. Det var snyggt, Valle. Snyggt, Valle. Jävligt bra. Och Valle, jag håller ju med dig till 100%. Mm. Jag har ju inte bevakat så många matcher i Riksserien. Noll, om jag ska vara helt ärlig. Så att säga. Men jag har ju sett det i landslaget. Och jag blir ju lite frustrerad för att jag tycker att det ser lite pojklagsaktigt ut. Så att säga. Klart det ska smälla på. Ni har ju Daniela Rundqvist, 80 kilo. Låt dem köra på varandra. Liksom. Ja, men faktiskt, jag tycker det tillhör sporten. Och jag förstår att det kom upp så när det var väldigt stora skillnader. Alltså för 10 år sedan. Då kanske det inte gick när Danny kom in mot en 11-åring och skulle smälla på. Men så är inte fallet idag. Alla skulle kunna tacklas idag. Och jag tror att det hade gynnat sporten. Det hade blivit roligare att kolla på. Det hade varit roligare att spela också, tror jag. Mm. För det är ju så, du har frågat runt i laget att dina lagkompisar, de vill tacklas. Ja, exakt. Jag har frågat runt lite i laget och jag vet att det finns de som inte vill tacklas också. Men de flesta som jag har hört vill i alla fall göra det. Och jag tycker det är så töntigt att åka ut 2 minuter för bodychecking. Det är liksom speciellt axel mot axel, en snygg tackling mot sargen. Jag tycker inte man ska åka ut för sånt. Inte konstigt, Breitan, 2014, att damhockeyspelare inte får tacklas. Jo, det är ju vansinne. Och också konstigt att någon gubbe har bestämt att de ska ha masker de små liven så att de inte är illa för sina små vackra små flickansikten. Det är ju naturligtvis trams, detta. Men det kommer ju ändra sig. Så här hade man ju inte skrivit regeln om man skrev regeln 2014. Det här är en förlegad grej. Fan, alla grejer vi gjorde på 80-90-talet var inte helt jävla lyckade. Och det här är resultat av en sån sak också. Det kommer att ordna sig. Tjejerna kommer att bjuda på ännu roligare hockey när ni får också tackla. För det är klart att ni grejer det. Det är ju inte så här små veka tjejer som åker runt. Det är ju fysmonster. Nej, det här, de kommer ju kunna tackla sönder snubbarna, de här tjejerna. Inga problem. Den här övergången är lite speciellt. För nu går vi från en tacklingsdebatt till en annan. Men schyssta tacklingar, det vill vi ha. Men oschyssta tacklingar, som vi bland annat fick se den 16 oktober när Johan Forsberg körde över Daniel Fernholm. Det vill vi inte ha i svensk ishockey. Eller ingen hockey för överhuvudtaget. Vi har träffat Daniel Fernholm och han mår fortfarande inte så bra trots att det gått över en månad sedan tentaklingen skedde. Sänk lite mer ifall det går. Daniel Fernholm, berätta om första tiden efter tacklingen. Ja, vad ska jag säga? Det har varit mycket upp och ner, berg-dalbana. Det har varit... första 3 veckorna var väl... väldigt så där. Det var mörkt rum, ständig huvudvärk och ja, det var inte alls så roligt att säga. Nu har det varit, det går framåt men det är mycket upp och ner. Man tror att man ska kunna trycka på och träna igen och så blir bakslag efter någon träning och då får man ta ett steg tillbaka igen och det är ungefär så jag håller på just nu. Du väljer att ha tonade glasögon. Varför då? Ja, det känns mycket bättre för ögonen. Det gör att jag kan slappna av och jag slipper mycket huvudvärk på kvällen av att bära tonat. Nu är det snart 40 dagar sedan den här tacklingen. Vad har det värsta med rehabiliteringen? Det är väl att man inte kan göra någonting. Det var väl, jag tror det tog 5 veckor innan jag ens kunde göra någonting som gjorde att jag kunde svettas. Det tror jag var en timme cykelpass som var ganska lätt. Men att inte kunna göra någonting som man gör vanligtvis varje dag, året runt. Det är väl det som är mest smärtsamt. Hur mår du idag? Det går framåt. Nu har jag fått åka ner till omklädningsrummet och kan nästintill leva hyfsat. Likt än in som man gjorde innan smällen. Du har beställt ett specialvisir. Mm. Och det är samma där. Jag tror det kommer hjälpa mycket. Speciellt inne i arenorna. Där är det väldigt starkt ljus. Och det känner jag av när jag är inne på hovet. Och när jag inte har det på så... Det är väldigt starkt ljus för ögonen. Med lite distans, hur ser du på den här tacklingen som du får av Johan Forsberg? Jag tycker den är inte snygg i alla fall. Det är ungefär det, så jag ser på det. Och han fick i praktiken 4 matchers avstängning. Mm. Hur ser du på den bedömningen av disciplinnämnden? Den är väldigt låg, det tycker jag.
Det är väl... jag vet inte hur många matcher jag har missat nu. Det är väl i alla fall över 10 matcher. Och jag kommer missa 10 matcher till. Och så om man jämför 4 matcher med 20 matcher så... Det är lite skillnad. Har du haft någon kontakt med Luleåspelaren efter tacklingen? Nej, det har jag inte direkt. När siktar du på att vara tillbaka i Djurgårdsröjan eller när kan du vara tillbaka? Förhoppningsvis, jag ska säga tidigast 26 december. Det är det jag siktar på nu och utan bakslag så är det fullt möjligt. Och då har du missat 2,5 månader av ishockey? Ja. Och hur känns det? Det känns sådär. Du är ju senaste raden av de här som har fått tuffa hjärnskakningar efter en tackling. Om du får ge ett råd till svensk hockey, hur ska vi bli av med huvudtacklingen? Jag ska väl säga hårdare straff. Alltså pengamässigt så tror inte jag att det svider lika mycket. Jag tror man som hockeyspelare så spelar du för matcherna, det är det du lever för. Och får en avstängning på 15 matcher för en vårdslös tackling, då svider det. Då tror jag man tänker både en och två gånger innan man gör om det. Ja, det var kul att se att Fernholmen då mår så bra som han gör. Tråkigt alltså att det står klart att det kanske blir bara en match på resterande delen av 2014 för Daniel. Huvudskadan är inte helt okej. Och Breitan, du är inne på att, precis det Fernholm säger, tuffare straff. Om du fick vara disciplinnämnden, hur har du stängt av Johan Forsberg? Ja, betydligt mycket tuffare. Det här, alltså Johan, till att börja med vill jag säga att jag tycker jättemycket om Johan Forsberg som person. Men den där sekvensen här hände, någonting slog fan slint i huvudet på min vän Johan. Och jag tycker att det där är superfult. Jag är inte alls säker på att Daniel Fernholm kommer spela en match till i år. Jag är inte säker på att han kommer spela en enda match till i karriären. Det här kan vara en karriärändande smäll. Så farligt är det här, så fult är det. Jag tycker han borde kanske ha fått 20 matchers avstängning, Johan. Och då tänker jag så här, 10 matchers avstängning precis som vanligt. 10 matcher som man missar i SHL. Och sen är det faktiskt så att Johan har ju skadat Djurgården. I det här fallet, jag har aldrig fattat riktigt det här att om jag skadar en person i Luleå så kan Luleå liksom får ingen fördel av det, utan när jag spelar mot, jag får inte möta Linköping, jag får inte möta Leksand och massa andra lag. Det är helt ologiskt. Så att så här enkelt är det. 10 matchers avstängning som vanligt och sen 10 matchers avstängning mot Djurgården. Det vore helt logiskt, för då skulle också bli ett kännbart straff för Johan. Och det skulle bli en fördel för Djurgården som under lång tid inte får använda sin stjärna. Intressant förslag. Men, tack. Ja, jag förstår vad Breitan menar här. Men det skulle vara lite väl krångligt att hålla på sådär. Jag håller med, det ska vara ett tufft straff. Och disciplinnämnden gjorde fel från början. De var alldeles för med sig här. Det straffar hela ligan nu också. Men det är svårt att just hjälpa Djurgården i fallet att avstängningen ska vara mot Djurgården. Varför då? Det fattar inte jag. För att det är Djurgården som drabbas. Fernholm spelar i Djurgården. Djurgården blir av med en av sina stjärnor. Om en djurgårdare skadar en stjärna i Linköping, då borde rimligtvis så borde Linköping ha fördel när de möter Djurgården sen flera gånger. Men sen har det skador som händer på grund av att man kanske alltså omedvetna skador och att ha otur när du tacklar någon och de blir skadade. Ska du hålla på att stänga av dem då också? Varje gång det är väldigt enkelt. Varje gång någon blir avstängd för en ful tackling så ska det finnas ett straff som är både för ett generellt straff men även ett straff som är riktat mot den klubben som man har orsakat skada. Fattar inte problemet? Nej, jag håller med. Stäng av ett hårdare straff men inte håll på med klubbavstängningar. Det blir för rörigt. Om vi går tillbaka lite till Valle här, hur Fernholm mår. Du har ju haft hjärnskakning också och blivit påkörd i en och samma match 3 eller 4 gånger då. Du kände igen det lite när vi satt och pratade innan, den här ljuskänsligheten som man har. Berätta, hur känns det att inte tåla liksom starkt ljus? Ja, absolut. Det är hemskt. Alltså, man kan ju inte göra någonting normalt om man säger så. Man får ju, i början är det ju bara att vara instängd i ett rum och inte göra någonting. Och så fort det kommer ljus så blir man yr och man får ont i huvudet och... Men det känns ändå som han har kryat på sig lite här i alla fall och jag hoppas att han kommer tillbaka snart. Men jag har svårt att tro att han kommer tillbaka så pass tidigt som han sa där.
Husse har ju en jätteviktig poäng här också. Vi snackade om det här innan vi gick in i sändningen. Och du menar ju Husse på att det här är korkat av disciplinnämnden och utdelat sånt lindrigt straff för det här. För det gör att de själva sätter sig själva i en sits de inte kan dela ut längre straff för andra saker. Ja, precis. Med tanke på att det är ett av de fulaste tacklingarna vi har sett på länge och kommer vara för en lång tid. Och om nu någon annan gör en halvful sak, då blir det liksom 2-3 matcher max. För att de kan liksom inte gå över den här tacklingen som Forsberg gör. Och så har disciplinen har lite så avväpnat sig själva? Avväpnat, så nu kan du göra något halvfult men ändå veta att 2-3 matcher. För att jag gjorde inte lika fult som Forsberg och det är ett stort problem idag. Vi ska träffa Per Bjurman, vår korrespondent i Nordamerika som hårdbevakar hockeyn. Men vi tar reklam först. Jag älskar Per Bjurman, jag älskar det jobb han gör och jag är så glad att vi varje vecka får visa såna här inslag. Ja, hallå där. Nu har dagboken ändå hamnat på riktiga äventyr. Jag är i Garpenlöv och Huselius Country i Sunrise utanför Fort Lauderdale i södra Florida. Och här i arenan bakom mig som nu heter BB&T Arena. Och tidigare hette en väldig massa annat. De byter namn på den här hallen lika ofta som hockeyspelare byter skridskor. Och här har ju både Husse och Garpen spelat. Det här var deras hemmaarena. Och jag är såklart på plats för att ta reda på om de är såna legendarer här nere i södra Florida som de själva påstår. Vi får se vad folk säger. Tills vidare kan vi konstatera att det är väldigt trevligt här i palmrasslet med 25-30 graders värme och gnistrande blå himmel. Förstå att de spelar här, herrarna. Det är väldigt trevligt. Guys, you're Panthers fans waiting for the game tonight? Yes. And I'm here terrorizing you with questions about former Panthers. We had two Swedes playing here. One was Christian Huselius and one was Johan Garpenlöv. Do you remember them? I remember the second one. I don't remember the first one. Oh, you remember Garpenlöv? Garpenlöv sounds familiar, yeah. He's an old man. An old man, so am I. Yes, I do. They were very great players when they were on the team. Uh-huh. Enjoyed watching them play every time I came to a game. Cool. They claim to be legends themselves. Yes. Actually. And you would say they are? Yes. Oh, cool. They claiming to be legends themselves. So. Are we all? Are they legends in their minds or in our minds? Well, no, they deserve it. Ja, nu sitter jag då inne i hallen. Den hall som att döma av hur fansen är ute sken upp snart kommer att döpas om en gång till och kallas Garpenlöv Huselius Arena. Fast ni vet hur det är med amerikaner, de är ju så jävla artiga. Så att jag tror att jag i flera fall hade kunnat fråga om Thomas Roos och de hade kommit ihåg honom också. Det var ju dessutom några som inte var med på bild och när man var ofin och frågade vad de mindes av dem så var det till exempel en som sa Huselius, det var väl han som slog så mycket. Den stora, tuffa typen. Precis, så ja. Nu ska vi se om det blir någonting i den här tomma hallen att se. Annars får vi ta och gå och titta efter alla grejer som måste finnas efter de här två legendarerna. Ja, nu har gått här inne i
backstage-korridorerna och letade efter vad Thomas Roos lovade att det skulle finnas någon nästan som en staty av Garpenlöv och Hyselius här inne. Det här är närmast jag hittar och det jag vet inte riktigt om det stämmer. Och därmed säger vi nog godnatt från Florida och Garpenlöv och Hyselius country. Ni får diskutera lite om hur det var när de två var här. Jag hoppas de såg bättre ut än så här. Ja, Christian, vad har du för minnen från Panthers-tiden? Det är klart, det var ju fantastiskt för mig. Det var min första NHL-klubb, så jag kom in som rookie där. Och, det var otroligt härligt att komma till NHL. Och Florida var första anhalten, så att, om inte annat så var det härligt med lite sol också emellanåt. Och stämmer det att första gången du rörde pucken i Panthers-tröjan så gjorde du mål? Ja, min första NHL-match där, så att, det var en grym känsla. Mitt andra byte, så lyckades jag göra det. Nu är du avundsjuk, va, Breitan? Jag bara tycker att det är supercoolt, och det är coolt att bli påmind om vilken otrolig NHL-legend du är. Och även om inte Florida-människorna kommer ihåg det, så för många av oss svenska hockeyfans så är du verkligen en superstjärna. Så att jag blir påmind om hur häftigt det är att få stå här och babbla med dig och Garpenlöv. Jag tycker det är supercoolt. Och ja, fan, jag har sagt det förut, hade det funnits en ekonomi för mig att tejpa klubbor liksom i ett NHL-lag, då hade jag gjort det. Hade jag kunnat bli materialare, hade jag kunnat leva på det, då hade jag gärna gjort det bara för att få vara nära det här. Fan vad coolt alltså. Vi är Sportbladet och vi är Hockeystudion. Vi älskar listor, vi älskar att rangordna saker och ting. En del listor är inte lika roliga att hamna på. Den här listan, här vill man vara. Fredrik Pettersson. Han är kanske Europas hetaste målskytt just nu. 40 poäng på 23 matcher. Och den här veckan har han gjort 2 mål och han fortsätter göra stor succé borta i Schweiz. De fräcka målvakterna i Örebro. I tider av sviktande publiksiffror så är det här superhärligt att se, tycker jag. För att bjuda till för sina fans skull, det skapar stjärnor och det i sin tur drar fart. De här två grabbarna har fattat vad det handlar om. Mycket snyggt jobbat, grabbar. Supernormännen i Göteborg. Ja, det är norskt samarbete på hög nivå. Kolla in passningen från Mattis Olim till Mats Roselli Olsen som sätter dit sitt första mål för säsongen. Och ett härligt mål att göra. Snyggt! Robin Söderqvist. Ja, här gör han sitt första mål i SHL på det här snygga sättet. Dessutom var det avgörande målet när de vann med 4-3 mot Modo. Oslins fräckis. Ja, här gör han någonting som spelare bara vågar drömma om och kanske testa på träning. Men här i match, vilken succé! Här är det så läckert. Ja, när vi satt och käkade pizza innan showen så hajade Hyselius till när han såg Oslins mål. Där med på så att, det hade han inte gjort i NHL. Vad menar du med det? Vi måste säga att det är ett snyggt mål och man måste ge cred till Oslin som gör det här i matchsituation. Men i NHL ser man nästan det där som respektlöst mot målvakten och motståndarlaget. Och uppskattas inte alltid. Och, jag tror säkerligen att han hade varit jagad av motståndarlaget efter det här målet. Så att, det är lite annorlunda sätt att se på det. Varför är det en sån kulturskillnad? Det bara är så. Jag menar, har ett friläge så ska man göra det på ett seriöst sätt liksom, och göra ett mål. Det här är lite förolämpande och det är någonting som man inte respekterar borta. Det är så det funkar. Jan Urbas supermiss i Södertälje Västerås. Härom veckan såg vi ju Rino göra en jättetabbe. Nu har vi sett det igen, men den här gången var det Urbas som missade. Den här ska ni bara lägga in i öppet mål. För
försvarslösa lag. I senaste omgången visade både Frölunda och Djurgården i samma match faktiskt upp textboksexempel på hur man inte spelar försvarsspel. Först var Frölunda som gjorde bort sig, sen var det Djurgården som gjorde bort sig och sen var det Frölunda igen. Kolla på det här. Så får man inte göra i sin egen zon, hörni. Hånet i Tegera Arena. Ja, här har Vessla och HV71 precis vunnit straffläggningen. Men håna betalande motståndarpubliken, ja, det tycker inte jag man ska lägga energi på. Det här känns fel. Linköpings David Raudzio. Ja, han hade helt enkelt en dålig dag på jobbet i tisdags mot Frölunda. Han bjöd på 0-1 och 1-2 målet och efter det här blev han utbytt. Punktering. Ja, kanske det fulaste hittills i år. Erik Karlsson lyfter sin klubba medvetet tycker jag. Rakt upp i kronjuvelerna på Axel Eidstedt. Två matchers avstängning av det här, 6 000 kronor i böter. Jag skulle säga öga för öga, kula för kula. Kanske vore bättre straff. Grym bottenlista tycker jag i alla fall. Och etta där, första platsen är Breitholz då. Det var en så kallad klassisk punktering. Men egentligen så fick han ju bara något halvmesyr till straff. Jag fattar ingenting. Två matcher och 6 000. Jag fattar ingenting av det. Alltså 6 000, det är väl en speglar väl av hur mycket personen i fråga tjänar. Så det är ju inte, det är väl en procentuell sats på. Om jag ska vara duktig så innebär det att han tjänar 35 000 kronor i månaden till 50 000 kronor i månaden. Ingenting helt enkelt. Men två matchers avstängning och en match då motsvarande, det är ju skitfånigt. Det här är ju absolut medvetet. Vi rullar bilden här bakom. Jag vet att du har varit inne på, Thomas, att du tycker att det kanske ser ut som att han snubblar till när han gör det här. Men det där är ju såklart medvetet. Det är inte så att han aldrig har stått på en is förut. Här var ju superhalt. Han vet precis vad han gör. Det är ruggigt fult det här alltså. Vad säger du, Husse? Du som har stått i de här situationerna många gånger. Gör det med helt med mening. Alltså, tryck upp klubban där mellan benen. Det är ju skitfult. Ja, det är fult. Helt klart. Alltså, jag håller med. Men sen kanske han aldrig inte tänker riktigt på liksom, att han, vad han vill träffa och så. Jag tror han bara liksom, blir irriterad och vill klappa till han. Men det är fult. Det ska vara ett hårt straff. Och, jag menar, nu vet vi inte hur skadad han blir av det här. Men det kan ju bli allvarliga konsekvenser och sånt där vill vi inte se. Jag vet att Axel lämnade isen efter den här händelsen och olyckan och inte spelade mer i den matchen. Hur gick sen matchen efter? Det har jag tyvärr inte koll på i alla fall. Ja, Valentina, det var ju en fantastisk insats i 60 sekunder. Jag måste få komma tillbaka till dig i alla fall. Vad finns det mer för förändringar i damhockeyn som du skulle göra för att ni skulle bli en mycket bättre produkt? Jag tycker att det ska vara samma regler som killarna har helt enkelt. Sen får man ju välja om man vill ha galler. Nu måste vi ha galler. Så tycker jag att man ska få välja. Man kanske vill spela med visir. Sen tycker jag också att det hade nog blivit roligare hockey om vi hade smalare rinkar. Och det tror jag skulle gynna SHL också, inte bara damhockeyn. Det var Garpenlöv inne på förra helgen också här. Vi ska sammanfatta SHL och vi börjar med resultat och tabeller. Det är alltså lördagsomgången och vi har gått igenom det tidigare. Det är alltså tre kryss och sen tre hyfsat enkla segrar. Linköping har alltså vänt en förlusttrend och det är alltså Frölunda och Skellefteå som har ryckt ifrån och Leksand och Modo som halkar efter i tabellen och just nu tvingas kvala mot allsvenska lag för att hålla sig kvar i vår högsta liga. Vi fortsätter vår resa och går till Hockeyallsvenskan. Det har varit två matcher under lördagskvällen här. Det var AIK Västerås 3-2 och i Karlskoga så vann Karlskoga, bottenlaget Karlskoga mot Malmö 3-1. Upp tabell på Hockeyallsvenskan. Och Huselius, vad har du för känslor när du ser den här tabellen? Ja, AIK är fortfarande sist, men vi ser en liten positiv trend nu med lite vinster och det ska bli spännande att se om de kan fortsätta vinna. För man ser nu otroligt jämnt det är. Alltså, det skiljer inte många poäng upp. Så att, ja, de har 6 poäng upp till Södertälje på 8:e plats, så att vi får se om de kan kliva lite i stegen här. Och Breitan, AIK har ju gjort en total makeover. Ja. Och har på de tre senaste matcherna i alla fall 2 segrar och en oavgjord förlusten i förlängningen där. Mm. Har det vänt för AIK? Jag vet inte. Det är spännande det de har gjort. De har ju sparkat alla som går att sparka egentligen. Och satt in Johan Segui från fotbollen nu som tillförordnad vd i
hockeyn också. Ja, jag vet inte tusan. Jag vet inte om det kom någon mer folk idag eller inte. Min tes förra veckan var att det här också kommer dra med sig lite mer folk till läktarna på Hovet. Och det behövs ju också. Så att, ja, spännande. Spännande att se vart det leder någonstans. Mm. Och du har ju sagt tidigare att du vill ha upp AIK. Ja, men självklart. Naturligtvis. Och det kommer bli, om inte det i år som AIK klarar av att gå upp, så kommer det bli i princip omöjligt för dem att gå upp. Så att, jag hoppas att de lyckas med konststycket att göra en jättelyftning och gå hela vägen upp. Men som du sa, Husse, de är ju två matcher från att ligga på play-in-serieplats. Så att allt kan hända. Det går snabbt i hockey. Vi gör ett bokslut över den vecka som har varit. Nu ska vi kika framåt och det här är de tv-sända matcherna kommande vecka. Du har varit inne på Växjö-Frölunda här, Huselius. Den har du varit tippat sedan tidigare. Vilken annan match här tycker du att den där matchen får man inte missa? Då kan jag tycka att Linköping-Leksand är lite spännande. Leksand är, ja, vi får se om de ska gå upp eller ner här nu. De har en lite positiv trend ändå, känner jag. Och Linköping är ett starkt hemmalag, så vi ska se om de kan rubba Linköping på bortaplan. Så det blir kul att se. Vi får se. Hörru, första kedjan. Tack för idag. Tack själv. Breitan, du är inte med oss nästa lördag? Nej, då är jag lite ledig. Varför då? Ja, jag ska ut på lite hemliga uppdrag. Ja, men kom igen, berätta det nu. Ja, men jag har ju en karriär också som fotomodell, så jag måste åka iväg och jobba lite extra. Nej, det är inte sant. Jag kan faktiskt inte säga, det är hemligt. Med de hemliga orden så avrundar vi och ha en underbar hockeyvecka.